svenska startsjuan med Palicka i mål. Vi har Vanne, Möller och Karlsson. Så de här regerande olympiska mästarna som Sverige tar sig an, och matchen är igång. Som sagt, alltid bra stämning. Lite stukat svenskt lag med en hel del frånvaro av skador. Och man är ju som sagt mitt inne i en säsong. Så att, ganska, det är ovanligt att man har en del skador. 41 sekunder tog det innan Sverige. Jättefin 9-meter uppställning som mycket väl skulle spela om medaljer om de skulle spela i, som sagt, i... Itzel och Pytli kanske två av kanske OS allra bästa spelare, och ändå så är det ett starkt lag, publiken i Linköping, och det är en svensk ledning 2-0 tidigt i matchen. Och straffkastet nu då från Jakobsen. I mål. Och då är det reducerat. Tiden, han har ett kontrakt som han inte förlänger i Paris. Vi får se vad han tar. Och som sagt, Sverige har ju fått en betydligt bättre start här nu än vad man hade i Orléans i onsdags. Brerad, stort avbräck förstås i ett svenskt handbollslandslag. Mästerskapen varit den klart lysande stjärnan i det svenska landslaget. I Danmark är konkurrensen så oerhört sylvass, att där finns det inte plats för honom som i första uppställningen i alla fall. Ja, så... I slut av Karlsbogård där att hysta in bollen, så tycker jag ändå att det är klart rätt av Sverige att liksom springa sin... Lika illa det, men så tappar man boll, det är dansk anfall igen, chans att ta ledningen här då. Och då lyckas inte. Det har varit Sveriges signum i många, många år. Det finns liksom ingen anledning att byta det. Man var i första halvlek. Ja, det är ju räddning Palicka som har inlett. Vanne på vänster sex. Vanne som ju var bästa svenska målskytt i OS i Paris i somras. Här då. Precis när jag bad om det så fick vi ett kantmål från Karlsson. Vad fort det går när Danmark trycker om från mål. Där vi pratar om att Sverige ska spela som en... Med Klar som skadad och så vidare, så är det viktigt att Karlsson är i bra form inför ett mästerskap. Ja, men visst är det så att spel, eller har hit, historiskt i alla fall byggt väldigt mycket på, har otroligt skickliga playmakers, och därför är det också viktigt att Sverige får igång, eller matchcoachningen här, om man nu går på någon form av klockbyte för att låta mycket folk få spela, eller om det är man går lite på vilka som presterar i under matchen. Snabbt svar från Danmark. Det är också viktigt för Sverige. Snyggt. Riktigt bra Sebastian Karlsson, andra målet från hans del i matchen. Kvitterat 7-7. Numera i Göppingen, Jurma Lovström. Styrkedemonstration från det danska laget i OS-finalen. Hansen. Danmark chans att göra ytterligare ryck här nu. Ja, men då... Där var, kan man säga att det var stängt där. Han hade hela kropp och allting med sig. Läser ju spelet extremt bra. Och nog en första utvisning. Ingen brådska förstås då i det danska laget här. Kommer ändå till attack, men... mål. Sverige, titta här då. Spelförståelse också. Fina utkast, ja, väldigt fina utkast. Och bara, inte bara där nu han kastar i mål, utan är också väldigt, väldigt bra. Ja, fint spelat. Väldigt, väldigt fint. Ja, här är det där som också ett kännetecken. Vi pratar mycket om kontringar i uppspel och så här, Sverige. Och Norge. Sverige möter Norge dubbelt i mars, och sen är det Frankrike och Danmark kvar att möta sen i maj. Så det är dubbelmöten då.
så turneringen spelas. Ja, och det är en viktig turnering, bra nationerna, så att kanske inte de lag man hade valt om man hade vetat läget så att säga på förhand. Men också såklart den tyska ligan väldigt bra i sitt köpningen. Leder den interna skytt. Svanne med från 7 meter här för chans att kvittera för Sverige. Gör så. Härligt. 11 lika. Jag sätter igång kontringen, men ja. Så en miss. Här kommer han igen. Ja. Mensah. Jag har också varit med väldigt länge och i den här danska enorma framgång som det danska landslaget har haft de senaste sittande, som vi säkert förhoppningsvis får se i andra halvlek, men som sagt, de har ju enormt mycket bra spelare i Danmark. Bollar och så vidare, så lyckas man ha ledningen och känns ganska onaturligt, det är inga naturliga rörelser från Sverige. På ryggen från Asperbäck och där är riktigt snyggt spel. Och Sebastian Karlsson återigen från kanten. Ja, det där var ändå en... Edvin Asperbäck kunna ta det avslutet själv. Han är ju helt igenom. Men bjöd på en delikatess. Asperbäck här då. Nu då? Ja då, där kommer det. Första landslagsmålet. Från nummer 18, Ludvig Hallbäck. Falsen. Kant, alltså det är ett förutom Sebastian Karlsson och Karlsbogård så är det en ny uppställning. Ingen lycka där för Aspenbäck. Den tar Palicka, men de får ny möjlighet här och då är det mål igen och två bollars ledning. Ändå något med Karlsbogård. Ja, passivitetsvarning. Ska vi se här. Risk att det rinner iväg. Har ju hållit jämna steg med Danmark och här är det nu tre. Så går det lite stå igen och lite tveksamheter och sådana saker. Så att upp med någon form av jämnhet. Här då, Aspenbäck, ja. Väldigt svår att fånga som sagt i de där satsningarna. Så att... gäller att återigen inte tampa tempo. Ja, Valinius med ett lite snabbt oväntat skott. Och reducerat. Nej, men straff är dömd. Och ja, var den i ribban. Det där var viktigt det. Kan visa sig vara... När de väljer att trampa på, då får Sverige problem. Asperbäck, ja. Ja, stoppas de effektivt och det är stressigt nu. Och det där, ja, det var en bra avslutning av det svenska laget. Denna kanske besegrade. Sätt igång spelet. Danmark. Ja, det är Mensah som inleder målskyttet i halvlek nummer 2, 18-16 till Danmark. Lite oroväckande förstås, och så är det Valinius med ett tungt skott, men det klarar han. Emil Nielsen. Det är att Danmark vann guld. Det pratas ju mycket om Landin, absolut. Men viktigt också att veta att den här målvakten finns också till i Danmark. Fabian Nordsten. Ja, det är ett bra spel. Det är Abel Hagengren som gör sitt tredje mål i matchen. Intressant detalj i spelet här. Nu gör man det lite för tidigt, man är en man kort. Men då är det också väldigt, väldigt vaket att Sverige smiter in bakom de offensiva spelarna. Ny räddning, Nordsten. Chans i förra matchen. Bakom då Palicka, den givna ettan i målet för Sverige. Och så...
Sverige snor åt sig boll. Lite med Valinius. Poäng själv och... Ja. Tappar boll. Och så är det Danmark istället. Det var en utvisning. Ja, 2 minuter för Valinius. Här då. Ja då. Felix Möller. Insida stolpen. Fabian Ramberg. Pettersson just. Men extremt bra försvarsspelare i Sevova. Hade en otroligt fin säsong. Eller haft ett par säsonger som har varit fina. På något sätt så... Ja, det är stängt. På kanten då. Åh, oh, vad fint spel. Ja, titta! Bra! Riktigt bra gång. Gottfridsson som gör målet. Där då så följer Danmark upp till det sådär snabbt. 21-19. Timar perfekt in i mellan två spelare. Hampus vann med. Andersen. Det är mål igen och så här då. Snabbt. För att det är snabbt den här gången utan nu. När svenskarna ställer upp. Ja, men en jätteintressant liten detalj. Inte en chans att... Utvisningen. Räddar danska målvakten och så blir det på det där viset. Nu kommer det här kommissärdraget och Edersson in och så kommer satsningen. Och härifrån då som sagt så bygger man ett spel och då precis det man ville på det. Och så ska vill man att Möller drar bort det här. Var väldigt nördigt nu. Och Edwin kommer där. Det, precis som man beskrev i timeouten blir det. Sverige har inte riktigt något motmedel just nu mot dem. Ja. Oh, nu ska... 7-5. Sverige har som sagt en utvisad. Nu var det tag sedan Norsten kastanbollen. Han började så bra. Jag har helt rätt på det att Norsten har inte fått tag i sig. Han har inte haft jätteenkelt heller. Mycket rena 6-meters avslut. Men som sagt, det är inte där problemet är, utan det är ju i oj, oj, oj. Ja, den är svår för Palicka. Ja, den är svår. Den är svår för hela svenska försvaret. Ja. Så jag också vet att Fahlgren Apelgren vill att man ska spela. Vanne i mål. Fjärde målet från Hampus Vanne. De danska anfallsspelarna. Oj! Morias Lex som kommer med hög fart men inte lyckades få kontroll på bollen och istället Danmark. Då är det 4 bollar nu. Det är tomt bakom ett hemlöpande Sverige. Så att danskarna är duktiga på det här. Ja, det var det Gottfridsson igen med... ...6676 åskådare. Det är träff utan det blir rena avslut från... Från insats här mot Olympiamästarna. Sen blir det dröjer tag innan. Ja, där fick vi en räddning från Palicka. Innan Sverige kommer spela igen. Det är bortsett från klar då kanske. Ja, precis.
Och så är det ju. Och det är samma rörelse men ett vidare spel här. Och där då. Nej. Räddning från den danske målvakten. Nielsen. Utan någon form av organisation i hemspringet och hur man ska vara uppställda sen efter. 31-26 nu. Gottfridsson. Räddning. Tycker jag anfallsspelet har varit mycket, mycket bättre. Variationsrikt och det är fler som har klivit fram. Men... där då. Man har... Gottfridsson. Ja. Sticker ut i att han alltid har en förmåga att när som mest behövs så brukar han alltid leverera som bäst. Och det har... ja, det var beslutsamt och bra av Albin Lagergren. Ja, har vi några bollar här på senaste tiden, men returen grejer han inte. Palicka. Valinius. Matchen i Frankrike i onsdags. Ställer sig publiken upp här för att... ja. Tre mål i onsdags så...